Mitt namn är Thomas. Jag hade en gång allt. Ett eget företag, ett stort hus, 2 barn och en fru som älskade mig. Mer än jag förtjänade. Det visste jag inte då. Jag tittade bara framåt. Alltid framåt. Jag tänkte, om företaget blir större, då blir jag lycklig. När vi har betalat huset, då blir jag lycklig. När nästa uppdrag kommer, då äntligen. Då äntligen. Men lyckan kom aldrig. Inte på riktigt. Det fanns alltid en känsla. En tyst, gnagande känsla. Som om allt ändå inte räckte. Som om mer måste komma. Vid middagen tänkte jag på jobbet. Jag låg bredvid min fru och hade siffror i huvudet. Jag firade framgångar och tänkte genast på nästa. Min fru heter Sara. Hon är den lugnaste människa jag känner. Hon såg mig. Verkligen såg mig. Även när jag själv var blind. Jag förstod det inte. Inte då. Jag hade allt. Och jag såg rakt igenom det. Alltid mot det som skulle komma. Det viktigaste fanns redan där. Rakt framför mig. Hela tiden. Sedan kom Claes. Han var högljudd och så självsäker. Han hade alltid en ny idé. Han ringde mig och sa: Thomas, du tänker för smått. Dessa ord träffade mig. Hårt. För jag hade tänkt samma sak. Jag hade tänkt det hela tiden. Vi träffades. Han visade planer, siffror, löften, nya marknader, mer tillväxt, mer pengar. Och jag tänkte, det är det här. Om det lyckas blir jag äntligen lycklig. Jag åkte hem och berättade för Sara. Hon lyssnade. Sedan frågade hon: Känner du honom verkligen väl? Jag sa: Tillräckligt väl. Det var en lögn. Jag kände honom knappt. Men jag ville det så mycket. Det där mer. Det där äntligen. Jag tog ett lån. Sedan ett till. Nya maskiner, nya lokaler, fler anställda. Firman växte. Och jag arbetade ännu mer. Ännu längre nätter. Ännu färre middagar. Ännu färre stunder med Sara. Ännu färre stunder med barnen. Jag sa till mig själv: det är bara tillfälligt. När allt är klart får jag tid. Då är jag där. Då blir det bättre. Jag sade det till mig själv väldigt länge. Sprickorna kom tyst. Först bara en känsla. Att något inte stämde. Claes förklarade siffror men visade dem aldrig. Han talade om uppdrag som aldrig blev bekräftade. Jag frågade. Han svarade. Jag trodde på honom. Hemma slutade barnen vänta på mig. De visste när jag kom. Sent. Alltid sent. Min son Leon frågade mig en gång: Pappa, kommer du till min match? Jag sa ja. Jag gick inte. Ett samtal. Ett problem. Alltid något. Sara sade inget. Hon höll om Leon och tittade på mig. Ingen anklagelse i hennes blick. Bara sorg. Det var mycket värre. På kvällarna stod jag ibland vid ytterdörren. Ute i mörkret. Jag tittade genom fönstret. Sara i köket. Barnen vid bordet. Det varma ljuset. Jag tänkte, det är min familj. Jag gör allt detta för dem. Men djupt inne visste jag. Det är inte helt sant. Jag gör det också för mig. För den där känslan. Det där äntligen. Som aldrig kommer. Då var Claes borta. Bara så där. En måndag. Telefonen avstängd. Kontoret tomt. Med honom försvann en stor del av pengarna. Uppdrag som han hade styrt om. Avtal som han hade skrivit under i mitt namn. Jag ringde en advokat. Advokaten var tyst länge. Sedan sa han: det här blir mycket svårt, Thomas. Jag lade på. Jag satt vid mitt skrivbord. Tittade på Claes tomma stol. Och för första gången i mitt liv visste jag inte vad jag skulle göra. Jag fungerar alltid. Jag löser problem. Det är min grej. Men det här problemet var större än jag. Jag åkte hem tidigare. Sara blev förvånad. Hon frågade: är allt okej? Jag sa: ja, allt är bra. Jag satte mig ner. Tittade på nyheterna utan att se dem. Åt utan att smaka. Jag sa det inget till henne. Inte den kvällen. Inte nästa.
Inte kvällen efter det. Jag tänkte, jag löser det här själv. Som alltid, det var inte mitt första misstag. Men det var mitt tyngsta. Brevet kommer en tisdag. Vitt kuvert. Blå stämpel. Jag vet redan vad som står i det. Banken. Huset. En sista frist. Jag stoppar det i jackfickan. Jag går till jobbet. Jag sitter vid mitt skrivbord. Jag låtsas arbeta. På kvällen kommer jag hem. Sara lagar mat. Barnen skrattar. Allt är varmt. Allt är normalt. Och brevet ligger i min jacka som en sten. Vi äter tillsammans. Leon berättar om skolan. Emma visar mig en teckning. Jag skrattar på rätt ställe. Men jag är inte där. Senare går jag till badrummet. Jag tar fram brevet. Jag läser det en gång till. Sedan tittar jag i spegeln. Mannen som ser på mig ser trött ut. Äldre än han är. Tom bakom ögonen. Jag går tillbaka till köket. Sara tittar på mig. Hon ser det direkt. Hon väntar. Jag sätter mig. Jag drar ett djupt andetag. Och sedan pratar jag. För första gången på riktigt. Allt kommer ut. Klas. Lånen. Skulderna. Brevet. Varje lögn. När jag är klar är det tyst. Sara ser länge på mig. Sedan säger hon tyst. Varför berättade du inte det här tidigare? Jag har inget svar. För att jag inte har något. Kort avbrott. Om du just nu hör svenska och förstår, gör du redan mer än de flesta. Och om du vill komma ännu längre, har jag skrivit precis rätt sak för dig. En bok full av berättelser som tar din svenska till nästa nivå. Länk finns nedan i kommentarerna. Värsta natten kommer strax efteråt. Ingen speciell dag. Bara en torsdag. Jag ligger i sängen. Klockan är 3 på morgonen. Mitt huvud snurrar. Siffror. Tidsfrister. Fel. Jag reser mig. Jag går till köket. Jag sätter mig inte på stolen. Jag sätter mig på golvet. Det kalla köksgolvet. Kanske för att golvet är den lägsta punkten. Och jag är redan där. Jag stirrar på väggen. Och då kommer det. Det här gråtet. Som jag hållit inne så länge. Inte tyst. Med hela kroppen. För allt på en gång. För Leons match som jag missade. För Emmas teckningar som jag inte tittade på riktigt. För Sara som somnat ensam. För mannen jag kunde ha varit. Då hör jag steg. Sara kommer in i köket. Hon ser mig på golvet. Hon säger inget. Hon frågar inget. Hon sätter sig bara bredvid mig. På det kalla golvet. Mitt i natten. Hon lutar sitt huvud mot min axel. Vi sitter så länge. Tills gråten tar slut. Tills det blir tyst igen. Sedan säger hon lågt. Du behöver inte bära det ensam. Det har du aldrig behövt. Jag sluter ögonen. Jag tänker på alla år. Då jag ändå bar det ensam. För att jag var rädd. Rädd att hon skulle se mig annorlunda. Att hon skulle lämna mig. Hon lyfter huvudet. Hon ser på mig. Jag ser dig, Thomas, säger hon. Jag har alltid sett dig. Också nu. Just nu. Kort paus. Du förstår svenska riktigt bra. Men att förstå och att prata är två helt olika världar. Vi skapar ett unikt 30-dagars språksystem för dig som bor i Sverige men ännu inte vågar prata. Ingen tråkig grammatik, bara 15 minuter om dagen. Du kan boka din plats nu och få 30% rabatt på kursen. Länken finns i beskrivningen. Expatly, where speaking becomes living. Vi förlorar huset. Vi flyttar till en liten lägenhet. Sara packar lådor utan ett ord av klagan. Barnen hjälper till. Leon bär kartonger som är för tunga för honom. Han säger ingenting. Han bär dem bara. Jag tittar på min son och tänker, han är starkare än jag var i hans ålder. I den nya lägenheten är det trångt. På kvällen sitter vi alla tillsammans vid bordet. För det finns ingen annan plats. Och jag märker något konstigt.
Det är högre här. Fylligare. Levande. Mer än i det stora huset. En dag går jag ner i källaren. Där står min gamla verktygslåda. Från tiden innan jag var chef. När jag ännu arbetade med händerna. Jag öppnar den. Verktygen ligger där. Prydliga. Redo. Som om de hade väntat på mig. Grannen har sagt att hans skåp är trasigt. Jag ringer på hos honom. Jag tittar på det. Jag lagar det. 2 timmar. När skåpet står stadigt igen känner jag något. Den där enkla, ärliga känslan att ha gjort något med egna händer. Grannen betalar mig. Inte mycket. Men ärligt. Jag lägger pengarna på bordet på kvällen. Sara ser på dem. Sedan ser hon på mig. Och hon ler. Som förr. Helt i början av oss. Beställningarna blir fler. Inte snabbt, men stadigt. Grannen pratar. Någon rekommenderar mig vidare. Sedan ännu någon. Jag sover igen. Det är det första Sara säger. Du sover igen, Thomas. Jag märker att hon har rätt. Jag vaknar och är utvilad. Jag hade glömt hur det känns. Månader går. Då ser jag ett litet tomt rum. Inte långt från oss. En skylt i fönstret. Uthyres. Högt i tak. Bra ljus. Jag ringer Sara. Kom hit en stund, säger jag. Hon kommer. Hon tittar genom glaset. Sedan ser hon på mig. Gör det, säger hon. Jag skriver på kontraktet. Jag målar väggarna själv. Jag lägger golvet själv. Jag bygger arbetsbänken själv. På helgen hjälper barnen. Leon håller färgrollen fel. Jag visar honom hur man gör. Emma målar sitt namn i ett hörn, som senare göms bakom en hylla. Jag låter det vara. Det är hennes tecken. Det stannar kvar, även om man inte ser det. När verkstaden är klar står jag där. Jag ser mig omkring. Den är liten. Den är enkel. Det luktar trä och ny färg. Mitt namn står på dörren. Thomas Bauer. Snickare. Bara så. Ingen tillväxt. Ingen Klas. Inget mer. Bara jag. Mina händer. Och arbetet som jag älskat från början. Den kvällen hänger jag upp skylten. Och vi firar. Inte på en restaurang. Inte stort. Vi går alla 4 till verkstaden. Sara tar med bröd och ost. Leon tar med läsk. Emma tar med ett egenmålat kort. På det står: till världens bästa pappa. Vi sitter på trägolvet. Vi äter. Vi pratar. Leon berättar. Emma visar mig en lös tand. Sara och jag ser på varandra. Utan ord. Vi behöver inga. Till slut blir barnen trötta. Vi går hem. Jag bär Emma. Hon sover nästan. Hennes huvud på min axel. Hennes andedräkt varm mot min hals. Jag tänker på alla kvällar jag missat. Alla stunder då jag var borta. Bakom det där mer. Det där äntligen. Som aldrig kom. Men det äkta var här hela tiden. Rakt framför mig. Jag lägger Emma försiktigt i sängen. Jag ser på henne. Sedan går jag in i vardagsrummet. Sara sitter i soffan. En kopp te i sina händer. Hon tittar på mig. Där är du ju, viskar hon. Jag förstår genast vad hon menar. Jag var borta länge. Inte i kroppen. Som människa. Som pappa. Som man. Jag sätter mig försiktigt bredvid henne. Jag tar lugnt hennes hand. Vi sitter tysta. Ute blir staden helt stilla. Inne är allt varmt. Jag är inte rik. Jag kanske aldrig kommer att ha så mycket som förr. Men jag sitter här. Med den här kvinnan. I det här livet. Jag tänker inte på morgondagen. Inte på tillväxt. Inte på mer. Jag är bara här. Nu. Och det räcker. Det är mer än nog. Det är allt jag någonsin verkligen behövt. Det gjorde du jättebra. Nu är nästa steg att tala med självförtroende. Säkra din plats i vår 30-dagars kurs och få 30% rabatt. Länk finns i beskrivningen. Vi ses nästa gång.